Och det blir... Det är walkout! Det är walkout med en gång den första kontrollen. Det är walkout. Hej, hallå och välkomna tillbaka till en ny video på Spelpodden. Och idag är det äntligen dags för kanalens första pack opening. Jag kommer att ha upp, som ni har sett i titeln redan, så kommer jag att öppna mina Division Rivals belöningar, mina Foot Champions belöningar, plus att jag, som ni ser, redan har lite pack som ligger och väntar. Här så skulle jag råda egentligen i Division Rivals, så jag skulle råda er alla att välja mynten. Det är det klart bästa i längden. Jag kommer att välja paxen, de som faktiskt är bytbara, för att det är roligast, tycker jag. Jag ligger i Division 5, spelar typ inte Division Rivals, utan jag har blivit rank 2 i stort sett. Kanske spelat 3-4 matcher, annars är det Weekend League som gjort mig till rank 2. Nästa vecka kommer jag behöva spela lite Division Rivals, eftersom vi inte kommer att spela Weekend League i helgen. Men vi väljer alternativ 2 här, som sagt, bekräftar vi. Här har vi då veckans lag, och det är några fina spelare. Jag har haft lite tur innan faktiskt, på mina sådana här playpicks. Vi har fått Lacazette, Röd och Arnautovic, två spelare som jag nu har i min start av mitt lag. Så skulle jag kunna få Martial här nu, så vore det helt otroligt. Ska väl mycket till dock, som han, alltså han är en av de bättre, så man, det är svårt att få honom. Mars vore också suveränt, alltså ännu bättre tror jag än Martial till och med. För honom är jag faktiskt tänkt köpa det vanliga kortet. Blir inte sur för Lewandowski, Di Maria. Fabian ser ut att vara ett ganska fint kort faktiskt. Här ser ni två spelarval, alltså playpix, ett sällsynt guldpaket, 2 megapet, 45 000 mynt. Och de är välbehövda för mig nu. Nu kör vi playpixen först. Kom igen då, Martial. Ah, Fabian ändå. Det är väl okej. Fabian okej. Det ser ganska fin ut tycker jag. Om jag någon gång skulle köra något italienskt eller något spansk hybrid eller något sånt där. Jag tycker han ser fin ut faktiskt. Liksom 72 är hans lägsta stats på någonting. Då är det rätt bra. Är han lång? Ja, är han 89. Dålig spänst, men spänst så stor. Nej, jag tycker han ser bra ut. Är det ju givet val för mig? Det är Fabian i det här läget. Ja. En till chans då på, kom igen då, Martial. Åh! Oh! Nej. Ingen Martial. Frågan är vad vi tar här. Tar vi Pickford kanske, för att han är högst ratad? Bra för SBC i framtiden med den höga ratingen. Ah, nej, men det blir Pickford. Sedan fick jag faktiskt Chesney, så jag får två bra målvakter i rad här nu. Nej, det blir Pickford. Min sämsta playpick, man kan inte alltid få spelare som går rakt in i starten ibland. Så är det ju. Får se, jag får jämföra honom med min Ederson och se om han kanske till och med ska spela. Man vet aldrig. Vi får se det. Jag är, det ska ni veta direkt här nu, jag är sämst på att veta vilka paket som är, alltså, vad de är värda. Folk säger, ja, 25k-pack, 45k-pack, 50k-pack. Jag har ingen aning. Ingen som helst aning. Jag kommer gå efter, ni, alltså man ser här på skärmen, ja, ni, vart det nu ligger här typ. Det här blir det väl. Att... Jag ser hur många sällsynta det är i varje pack, så jag kommer gå efter, är det lite sällsynta så kommer jag öppna dem först. Och sen har jag såna här värdelösa packs med två spelare liksom. Men det är ändå, jag kommer börja med dåligt jäkla, jag har ett spelarpaket guld här. Det kommer aldrig vara någon bra, så vi börjar med det, får det ur vägen. Får se vad vi hittar här i. Ingen walkout. Blir det en border i det här pisspaketet? Det blir det inte, och det är ju ganska så väntat faktiskt. Det blir en fejsa. Mm. 82 rateren då, rare. Helt okej okay, faktiskt, ett sånt här kisspaket. Nu kör vi detta paketet med två spelare i. Ingen walkout. Men en rare återigen faktiskt. En Mendy. Är det brorsan kanske? Det är, jag vet inte. Benjamin Mendys brorsa, kan det vara det? Andra spelaren får i Sivmanovski. Jaja, de skickar vi till klubben direkt. Vi kör på guldpaket premium först faktiskt, sen kör vi UCL-paketet. Men det är ingen walkout den här gången heller. Fan, jag har haft jätteotur med packs. Jag har haft två walkouts hittills i detta spelet. Iniesta och Özil. De är discard båda två. Det är riktigt, jag har haft riktigt jäkla otur där. Rull i det här paketet alltså. Jag behöver faktiskt lite så här truppkonditionskort också. Annars får vi köpa dem nu när jag har fått lite belöningar. Åh jäklar, den här killen. Snabb. Nu kör vi då UCL-paketet här med tre spelare. Det är vad vi får där. Det är ingen walkout den här gången heller. Ah, fan. Kom igen nu då. Ja, det är en border i alla fall. En UCL-border. Mm. Vad är det här? Savic. Det är Stefan Savic från Montenegro. Ganska högt ratad i alla fall. Det är väl bra för de här Champions League SBCs. SBC-na kanske heter. Men de har jag redan gjort nu. Men jag har lite nyckelmatcher. Jag kan ju ploppa in dem där också. Jag har några SBCs kvar som sagt. Som jag eventuellt kommer göra här nu. Skickar alla de här till klubben, ingenting mer att titta på tycker jag.
Han kommer... Nej, det är ingen walk-up nu heller. Kom igen nu, en border då, i alla fall. Nej, det är inte ens rare. Jag får Mustafi, honom har jag redan. Tror jag, om jag inte tog bort honom i en SBC precis. Nej, precis, honom har jag redan. Nej, det där var ju riktigt, riktigt skräp. Jag öppnar det här nu då direkt, som jag tror faktiskt var ungefär samma. Jag blir av med det. Det är ingen walkout. Det är lite annan design på det, för att det är Ultimate Scream. Det är rare den här gången i alla fall. Mew! Jag tror inte ni kommer höra det lilla skjutet jag fick höra där, men det var riktigt fint. Vad heter han? Steven Ensonsi, Stefan Ensonsi, något sånt där. Steven. Men de här paketen var ju skit, vi öppnar dem direkt här faktiskt. Kan få en border den här gången, ja. Kom igen. Nej, det är ingen border, det är någon engelsk britt. Fick jag samma jävla konstiga grejen, det är John Stones. Det är väl bra för SPC och sånt där. Mangala som länkat bra med honom. Guldspelarpaket Elite. Jag kommer öppna de här i ordning nu, förutom de som är 30 kort, 30 sällsynta. För att jag vet som sagt inte sånt här. Och ni ser, hittills har jag ju verkligen, jag har inte öppnat ett piss som faktiskt är det minsta bra. Så hittills har jag fått bort de här tråkiga paketen först, verkar det ju som. Ludvig Augustinsson får vi. Jag måste ha sämst packlack i hela Sverige, tror jag. Det här är bedrövligt. Nu kör vi det vanliga megapaketet där, för att det är, alla andra verkar bara ha sällsynta kort i sig. Det är ingen walkout. En border på ett megapaket. Det är ingen border. Det är Mycon. Kom igen nu för fan. FIFA-gudarna måste ju vara med, spelpåven här nu. Jag är ändå eran påve. Kom igen nu, spelgudar. Ni måste ju liksom... Om inte ens eran påve kan få bra kort, vem ska få det då? Fyra paket har vi kvar. Sällsynt guldpaket börjar vi med. Kom igen nu då! Det är ingen walkout. Det är en border, det är en border. Från Spanien, höger mitt. Manchester United, det är Juan Mata. Helt okej ändå. Bra för SBCs faktiskt. Som en spanjack i en annan liga än Spanien är alltid bra liksom. Så samma sak det är faktiskt. Så får vi även tre paket kvar. Sällsynta spelare. Kom igen nu. Nej, jag måste göra något speciellt nu. Jag kan inte bara sitta upp där. Det funkar ju inte. Jag får göra som alla andra YouTubers och börja göra något speciella packs. Jag får veden Jekko. Man fattar direkt när man ser den jävla flaggan och forward liksom. Det är alltid den jäveln då och border. Ylfis Sigurdsson är det här. Vishnus Junior har jag redan. Det finns ju en Real Madrid Marky matchups nu, men nej, han kostar ingenting ändå. Rico har jag tydligen redan i klubben också. Bort med dem, eller upp till transferlistan helt enkelt. Så uppdaterar vi. Nu har vi två paket kvar, så nu gör vi två speciella. Och vi kommer börja med det klassiska nosepacket. Kom igen nu. Nej, det är katastrof det här. Det är ingen walkout nu heller. Det är en border. Slovenien, va? Slovakien, eller vad är det där? Skriniar. Tog helt okej ut faktiskt, men han lär inte gå för något. Slovakien var det. Jämför pris. Oj! Nej. Ja, men... Ett par tusen kanske. Helt okej då. Men nu kör vi ett halleluja-paket här på det sista sällsynta megapaketet, så... Halleluja! Kom igen nu då. Nej, det är inte en walk-up nu heller. Nu hörde ni när jag slog i mitt bord. Men det är katastrof det här. Det är ren katastrof. Vem är det här? William Carvalho liksom. Ja, det är ju... Vilka belöningar man har fått. Vad är detta för skit alltså? Så där, då var vi tillbaka och det är mycket, mycket, mycket sämre pack än vad vi hade nyss, som ni ser. Det är en riktigt dåliga pack. Och jag har slösat alldeles för mycket på det här egentligen. Men jag vill ha något bättre än vad jag fått hit. Litet guldspelarpaket kör vi på. Ingen walkout. En border ändå på det paketet. Fransman, mittback. En manga, nej, Laporte. Mangala är nog ingen border i saken. Men Laporte kan väl ändå inte gå för något. Nej. Vi gör bara helt enkelt ett pack där vi ber till spelguden
att ge oss något bra. Vi kommer att köra på detta paket 2000 guldspelare. Och medan vi klickar så ber vi, innan vi klickar så ber vi: kära spelgud, hjälp din spelpåve så att han inte tappar tron på dig. Och så kör vi. Och vi får inte walk out, nej. En rare i alla fall, det är Eder. Jag vet inte vad jag ska säga, det här är så katastrof det här så att det är löjligt. Jag vet liksom inte, det går ju inte få sämre så här egentligen. Vi kör ett spelarpaket guldpremium. Jag har ju verkligen det, ja, jag har ju sagt det 1000 gånger, men det är så dålig packlack här hos spelpåven. Det är en border, en holländare, en mittback. Det är fri. Honom har jag redan, tror jag. Men det är väl bra för SBCs liksom. Nej, jag har tydligen gjort bort, tagit bort dem med en SBC då. Han går för lite grann, men vad fan. Fel båtäng hade med fått Jerome, hade varit nöjd. Och vi börjar väl med det här. Kom igen då. Nej. Ja, det är en border igen. Jag får mycket borders, men vad spelar det för roll när det bara är skit i viljan? Det är okej. Okay. Det är ändå okej. Okay. Det var nog min bästa hit, det skulle jag tro. Jag har honom redan i klubben, så jag ska se vad han går för. William säljer för 30k då. Ja. Nej, men där, det är ändå okej. Okay. Det får jag ju faktiskt vara nöjd med. Jag skickar vid transferlista med en gång. Helt ok. Jag tar det jag får. Några bra walkouts, det är liksom, det är uteslutet för mig uppenbarligen. Vi kör det sista paketet utan något speciellt. Funkar ju tydligen bäst. Det är inte en walkout. Det är inte en border. Det är någon tysk mittback som heter Bender. Och det skickar vi direkt till klubben. Så han har köpt FIFA points första gången på det här spelet. Helt orenödigt egentligen. Men jag får ju som skit. Jag vill ha något bra. Jag har köpt så att jag har råd med 10 sådana här i alla fall. Vilket är det jag har. Vi köttar på. Vi kör ett smashar kontrollen. Tack. Och det blir, det är walkout. Det är walkout med en gång när jag smashar kontrollen. Det är walkout. Det är ett ultimate scream. Det är bedrövligt ultimate scream. Det är 77. Han kan inte gå för någonting, alltså. Ser rätt fin ut som han är just nu, men han gick in coolt i alla fall. Men vad är det för oflyt när man väl får ett jäkla ultimate screenkort, så får man en av de absolut sämsta. Han går inte för någonting. Han går inte för någonting. Vi fortsätter. Ett halleluja. Kom igen. Det är inte en walkout. Det är en border. Ja, det är den jävla Stefan Savic igen. Jag vill inte ha honom i EA. Jag vill inte ha Stefan Savic. Kommer jag ett pack där jag vänder mig om och inte ser vad det blir. Jag kommer bara höra. Så ett turnpack kan vi kalla det. Jag trasslar in mig här. Ett turnpack. Jag vet inte om ni hörde vad jag sa, men jag hörde att det var ett dåligt paket och smällen. Mario Götze, alltså. Nej, det där var ingen pack jag gillade. Något bra. Kom igen, EA. Det är inte en walkout. Det är inte ens en border. Det är någon trist jävla italienare. Quagliarella. Åh. 7 år sedan hade han kanske varit hyfsad att få. Jag tror aldrig ni har sett något värre. Jag tror, ni kan ju inte ha sett en sämre pack-opening. Jag öppnar ju sån ren och skär skit här, alltså. Vi kör ett vanligt klagopaket och det blir ingenting. Inte ens en border. Det är den jävla Mendy igen.
Vill inte ha dig. Ett spel här var 75-80 betyder ja, det finns inget bra. Wow, vad bra. Så bra. Habba, habba, ha. Vi kör kista. Han blir jättebra. Inte vet jag. Kom igen då. Någonting vettigt kan jag väl få. Jag har ändå betalat mycket. Jag hade bra belöningar och allting. Kom igen då. Kom igen nu då. Vi smashar kontrollen igen. Gick ju bra senast. Helt okej i alla fall. Fick inte att de skriver om det var dåligt. Nej, det funkar inte två gånger i rad. Inte ens en border. Nej. Jag börjar tappa hoppet på det här nu alltså. Det är... Jag var taggad när jag satte mig och skulle göra den här pack-openingen. Hade egentligen bara tänkt upp när det jag hade. Det var ju mycket liksom. Sluta med att jag spenderar en massa pengar och... Ja. Oh. Vad ska man säga? Det är skit där. Det är riktigt skit. Jag brukar egentligen inte lägga in pengar på spelet. Men jag var taggad för en pack-opening. Men... Det kommer nog inte se mer än tillgång faktiskt. Lägga in pengar i spelet alltså. För det ger ju mig ingenting. En border i alla fall. Frankrike hoppar hon på Martial. Men det är ingen Martial. Det är den jävla Karim Benzema som jag fick i jäkla Champions League-kort också. Han är ju kass på detta spelet tyvärr. Han är riktigt dålig. Han går för ett par K. Skickar upp honom där. Ett failpack kör vi tydligen. Ett failpack. Failpacket är inte bra tydligen. Ett dansk jävlar alltså. Vad jag ska ta mig till. Det är så jävla sjukt det här. Jag har öppnat massor med pack. Och de här packen, jag kollar ändå liksom sannolikheten på dem. De är okej. Man ska fyra någonting och få över 85 liksom. Men vad är det här? Det är så skräp. Nej. Det är ett skräppaket. Det är ingen order ens. Fan vad mycket fransmän och franska ligan det är på det här spelet. Det är sjukt alltså. Tyvärr är det ju inte jag som väljer vad som hamnar i mina paket. Så det är den här packopeningen får bästa spelare jag får. Det är alltså William. Jag kommer ju inte lägga in mer FIFA på en sån här månad om det inte är något riktigt, riktigt, riktigt speciellt pack. För det onödiga pengar egentligen. Jag rekommenderar ingen. Som ni såg nu, jag bara spontant la in eller points fick shit ändå. Lägg inte in points i det här spelet. Köp inte coins eller någonting. Spendera inte mer pengar på det här spelet än vad ni redan har gjort när ni köpte det. Det är helt onödigt. Det är min rekommendation till er. Jag har inte så mycket mer att säga. Jag hoppas nästa pack-opening blir bättre. Men tills dess, eller tills nästa video som inte kommer att vara en pack-opening. Halleluja! Och hejdå!